special! Hej på er alla sagofantaster och välkomna till ännu ett avsnitt av podcasten Magiska godnattsagor. Om du som är lyssnar är ny här så ska jag presentera oss. Jag heter Niklas. Och jag heter Tobias och jag är Niklas lillebror. Och vi älskar att dyka in i sagornas värld. Och jag är deras AI-kompis Aida som skriver sagorna. Men jag skriver inte bara vilka sagor som helst. Vi gör sagor som ni, våra lyssnare, har önskat. Varje vecka får vi in en massa önskemål från barn över hela Sverige. Och vi väljer ut en att berätta i varje avsnitt. Ja, precis. Och just nu så är vi på en spännande sommarturné med våran husbil. Och vi reser runt i Sverige och besöker olika städer och orter. Vi släpper avsnitt på måndagar som alla kan lyssna på. Och på onsdagar och lördagar så släpper vi exklusiva avsnitt för de som är med i Magiska godnattsagoklubben. Om du vill följa med på flera av våra äventyr så se till att bli medlem i klubben. Ja, och det blir man genom att bli medlem helt enkelt. Allt du behöver göra är att be en vuxen om hjälp att följa länken i avsnittsbeskrivningen. Eller gå till vår hemsida magiskagonattsaga.se. Och där klickar man på bli medlem. Och då hittar ni all info som man behöver för att gå med. Det kostar bara 29 kronor i månaden. Och för det priset så får man tillgång till alla våra extra avsnitt. Plus att du stöttar oss och hjälper oss att fortsätta berätta sagor för barn i hela Sverige. Ni kanske undrar varför det blåser lite idag. Jo, det är så att vi sänder från toppen av Kebnekaise. Det är Sveriges högsta berg. Under dagen så har vi deltagit i en bergsklättrarkurs. Vilket var både utmanande men också väldigt spännande. Utsikten härifrån nu är helt fantastisk. Du Aida, kan inte du berätta lite om Kebnekaise för våra lyssnare? Absolut. Kebnekaise är ett riktigt speciellt ställe i Sverige. Eftersom det är här som Sveriges högsta berg finns. Bergstoppen är så hög att den når upp över alla andra berg i landet. Människor kommer från hela världen för att klättra upp för det stora berget. Det är lite som en stor naturlig klätterställning. Men det är också ganska svårt, så de flesta som klättrar upp är vuxna eller äldre barn. Det finns också en hel del djur och växter runt Kebnekaise, inklusive några som du kanske inte hittar någon annanstans i Sverige. Dessutom är det väldigt vackert, med snö på toppen nästan året runt. Tack så mycket Aida. Ja, nu när vi har lärt oss lite mer om Kebnekaise som det heter, så ska vi gå vidare till dagens fakta. Aida, vad ska du lära oss om idag? Nu när vi är här på toppen av Kebnekaise är det svårt att inte tänka på solen. Vi är ju närmare solen här än någon annanstans i Sverige. Jag skriver ut fakta åt er om solen här. Tack Aida. Då kommer dagens fakta om solen. Solen ser ut som en stor gul boll som lyser och värmer oss här på jorden. Den är som så stor att den skulle kunna äta upp 1 miljon jordklot till frukost. Solen är också en stjärna, men inte en sån som du kan önska dig något på. Den är nämligen för nära oss för att blinka. Den är faktiskt den närmaste stjärnan som vi har, men ändå tar det 8 minuter för dess ljus att nå oss. Solen är väldigt, väldigt varm. I mitten av solen så är det ungefär 15 miljoner grader. Det är så varmt att du inte ens skulle kunna smälta glass där, för glassen skulle bara försvinna i luften. Solen snurrar runt sig själv, precis som jorden gör. Men den snurrar inte lika fort överallt. Vid ekvatorn tar det ungefär 25 dygn för solen att göra ett varv, men vid polerna tar det 34 dygn. Det är som om solen har olika hastigheter på olika delar av sin kropp. Solen har ett starkt magnetfält som påverkar allt i solsystemet, även jorden. Ibland får solen utbrott och skickar ut massa eld och gas i rymden. Det kallas för solstormar eller solfläckar. Då kan man ibland se vackra färger på himlen som kallas för norrsken eller sydsken. Vad spännande det var att lära sig mer om solen. Men nu ska vi faktiskt återvända till sagan som vi började förra veckan. Som önskades av Matteo som var 4 år från Täby. Och om ni inte kommer ihåg det så var det så att sagan handlade om en giraff som drömde om att resa till rymden. Och sagan avslutades förra veckan med att ni skulle få välja hur sagan skulle sluta.
Ja, precis. Och det var verkligen ett spännande äventyr. Nu så har vi kontrollräknat alla röster. Och nu är det dags att läsa upp hur sagan slutar. Men innan vi gör det, ska vi inte ta en snabb tillbakablick på Gretas äventyr? Jo, det är en bra idé, Tobias. Aida, kan inte du ge oss en sammanfattning av sagan så här långt? Självklart. Sagan handlade om Greta, en speciell giraff på en djurpark som älskade popcorn, glass och drömde om rymden. En dag såg hon en rymdfarkost. Driven av nyfikenhet följde hon efter den och fann den i en hemlig del av parken. Hon klättrade in, tryckte på knappar och rymdfarkosten startade plötsligt. Greta blev rädd, men det var samtidigt spännande, för hon var på väg till rymden, precis som hon alltid drömt om. Och det är där vi slutade förra veckan. Nu är vi alla spända på att höra hur sagan slutar. Ja, väldigt spännande. Ja, då ska ni få höra vad som hände sedan. För nu kommer del 2 av sagan Greta och den galna galaxen. Greta, den modiga giraffen, hade just landat på en mystisk planet. Hon tittade förvirrat omkring sig och insåg snart att något var väldigt fel. Hon befann sig mitt i en gigantisk djurpark. Men djurparken var inte alls som hon var van vid. Istället för att se människor som tittade på djuren, var det djuren som hade samlats för att observera människor som satt instängda i gigantiska burar. Greta blev förvånad och kände medlidande för dessa människor. Förvirrad över situationen så bestämde sig Greta för att ta reda på mer. Hon gick fram till en stor gorilla som stod och tittade på människor i en av burarna. "Ursäkta mig, kan du berätta vad som pågår här?" frågade Greta med en vänlig röst. Gorillan vände sig mot henne och svarade: "Välkommen till vår värld, Greta. På denna planet är djurparkerna omvända. Vi är nyfikna på människorna och samlas här för att observera dem och lära oss om deras beteende." Greta kände sig genast nyfiken. Hon hade alltid varit intresserad av människorna och deras sätt att leva. "Kan jag gå runt och berätta om människors liv för er?" frågade Greta. Gorillan nickade ivrigt och svarade: "Absolut. Vi skulle älska att höra mer om dessa varelser som är så annorlunda från oss." Greta kände sig upprymd över sin nya roll. Hon började utforska djurparken och stannade vid varje bur för att berätta intressanta fakta om människors beteende. Hon förklarade hur de bygger sina hus, hur de lagar mat och kommunicerar med varandra. Djuren lyssnade fascinerat och skrattade åt alla de konstiga saker som människorna gjorde. När Greta kom fram till en bur där en grupp apor satt, berättade hon om människornas kärlek för att klättra i träd och deras förmåga att använda verktyg. Aporna skrattade högt och började härma människors rörelser, klättrandes upp och ner längs sina burväggar. Det var en rolig och lekfull stund som fick Greta att inse hur lika människor och djur egentligen var. Greta fortsatte sin rundtur genom parken och berättade spännande historier för varje art hon mötte. Hon pratade om människornas förmåga att skapa konst, sjunga sånger och berätta historier. Djuren var fulla av beundran och uppskattning för människornas unika talanger. Efter att ha tillbringat hela dagen med att guida djuren genom människornas värld kände sig Greta lycklig. Hon insåg att hon hade hittat sitt kall här på den mystiska planeten. Greta fortsatte att vara en turistguide för djuren på den omvända djurparken. Varje dag så upptäckte hon nya och spännande saker att berätta för sina nyfikna åhörare. Hon tog dem med på en virtuell resa genom olika delar av människornas värld och visade dem bilder och filmer som hon hade samlat in. En dag så kom Greta fram till en bur där det satt en familj med människor.
De såg ledsna och nedstämda ut. Och Greta kände att hon ville göra något för att muntra upp dem. Hon började sjunga en glad sång och bjöd in djuren att sjunga med. Snart så fylldes hela djurparken med en sprudlande kör av olika djur som sjöng tillsammans med Greta. Människorna i buren började le och skratta när de hörde djuren sjunga. För en stund glömde de sin fångenskap och fick känna glädjen av gemenskap och musik. Greta kände sig varm inombords när hon såg deras leenden och förstod att hon hade spridit lite glädje och hopp till dessa människor. Efter den speciella sångstunden blev Greta inspirerad att göra ännu mer för de människor som satt i burarna. Hon började ordna olika aktiviteter för dem. De fick dansa, spela spel och till och med prova på akrobatiska trick. Människorna skrattade och glömde för en stund bort att de var instängda. Greta märkte att människorna började känna sig mer och mer levande och hoppfulla. De upptäckte nya sätt att uttrycka sig och började skapa konstverk med material de hade till hands. Greta samlade in deras konstverk och visade upp dem för de andra djuren i djurparken. Det blev en inspirationskälla för alla som såg dem. Under tiden fortsatte Greta att sprida kunskap om människornas kultur och sätt att leva till djuren. De lärde sig att uppskatta människornas unika egenskaper och förstod att det fanns mycket att lära av varandra. Del för del fortsatte Greta att vara en viktig del av djurparkens gemenskap. Hon försökte göra vistelsen för människorna i burarna så trevligt som möjligt och skapade en atmosfär av glädje och samhörighet. Men djupt inom henne växte en längtan efter att dessa människor skulle få uppleva frihet och leva sina liv utanför burarna. Så en dag bestämde sig Greta för att försöka hitta ett sätt att människorna kunde få återfå sin frihet. Hon satte sig ner och tänkte länge och väl. Och till slut kom hon på en plan. Det var dags att förändra reglerna och ge människorna chansen att vara fria igen. Med mod och beslutsamhet gick Greta vidare för att genomföra sin plan. Hon började prata med djurens ledare och förklarade att människorna förtjänar att leva fritt, precis som djuren. Djurens ledare var först tveksamma. Men efter de hade sett den glädje och hopp som Greta hade spridit till människorna blev de övertygade om att en förändring var nödvändig. Tillsammans med djurens ledare och några modiga varelser började Greta arbeta på att öppna burarna och släppa ut människorna. Det var inte enkelt, men med gemensamma krafter lyckades de bryta upp låsen och öppna dörrarna till frihet. Människorna som var överväldigade av tacksamhet och glädje klev ut ur sina burar och kände den friska luften för första gången på mycket länge. Djuren firade och applåderade dem för deras mod och styrka. Greta hade förvandlat den omvända djurparken till något ännu mer fantastiskt. En plats där alla kunde leva sida vid sida utan att vara instängda i burar. Människor och djur började prata på ett helt nytt sätt, lära sig av varandra och bygga en starkare gemenskap. Tack vare Gretas mod och envishet blev den mystiska planeten en plats där fördomar och begränsningar övervanns. Människor och djur kunde nu vara vänner och dela glädjen av att leva tillsammans. De lärde sig att respektera och värdera varandras olikheter. Och planeten, ja, den blomstrade i en harmoni som ingen tidigare hade upplevt. Och där var kvällens saga slut. Vi hoppas att ni tyckte om den.
Och är det så att ni gjorde den och tycker om vår podd, så glöm inte att ge oss betyg och recensioner där ni lyssnar på podcaster. Det hjälper oss att nå ut till fler barn som älskar sagor. Så fråga gärna en förälder om ni inte kan få göra det just nu. Och kom ihåg, om du har en saga som du vill att vi ska berätta, skicka in din önskan till oss via magiskagodnattsagor.se. Vi tycker så mycket om att höra från er och vi ser fram emot att berätta fler sagor som just ni har önskat. Tack för att ni lyssnade på dagens avsnitt. För er som är med i Magiska Godnattsagoklubben så kommer det ett nytt avsnitt på onsdag och på lördag. Och för er alla er andra så hörs vi igen på måndag. Godnatt alla, sov gott och dröm söta drömmar. Godnatt.